Fredrik Eriksson, mästerkocken här idag. Och du ska para lite ändå julstämning, men kanske också västkusten och Frankrike på ett spännande sätt. Ja, det blir lite en sån mix. Ja, men jag känner det i morse i Klubbstad när man går i juldoften härligt. Men fått en fantastisk låda. Det här blir sån kära minne, men man fick fisk och skal i trälåda. Det får man inte längre. Ja, det är första gången som mina manuspapper är doppade i fiskslem. Ja, är det så? Ja. Men de här tre trevliga typerna som du har tagit med här, vad heter de? De heter torsk, kolja och kummel, vilket är såna härliga västkustfiskar. Och de här kom ner från Smögenationen. Och sen har de varit snälla och skickat med havskräfter, fina blåmusslor, färska räkor. Och sen tänkte jag att vi skulle få... Vi kanske inte inleder morgon med ostron, men kanske lite längre framför. Okej, det låter härligt. Och ni kockar brukar alltid säga att grunden gör skillnaden. Nu håller du på med en riktig fond, vilket man kanske drar sig för ibland. Ja, men nu har vi ju faktiskt lite tid på oss att laga mat den här morgonen. Så nu ska vi göra på riktigt. Och då är det, brukar jag säga att man ska skära i storlek som en sockerbit. Och då är det fänkål, morötter, rotselleri, lök, tomat, vitlök, timjan, persilja, dill. Och sen kör vi ner det här i en rejäl gryta. Och sen svettar man det här. I det här läget skulle jag ju tänka så att jag häller på lite vin och buljong så har jag en färdig soppa. Ja, men egentligen så skulle du kunna göra en vegetarisk bouillabaisse eller västkustsoppa utav det här. Och sen ska vi ha i lite härlig saffran då för att få lite julkänsla. Lagerblad, lite vitpepparkorn. Och även lite tomatpuré. Ah. Och sen har jag pillat räkorna här på morgonen. Så nu har vi bra räkskal. Vad har du för rekord i räkpillning? Räkpillning? Men jag är inte så himla bra på det egentligen. Men förut så skrev man ju handpillade räkor. Då var det det. Idag är det liksom oftast maskinskalad. Men det här är viktigt nu att man svettar ur smakerna. Och sen är det en del som rostar skalen utav skaldjur. Det kan man göra. Men inte så länge va? Nej, och där är det så här, in med dem i ugnen och sen blir det någon som kör lite för länge och då är det ju wax så att säga. Så den ska vi, jag brukar inte göra det utan jag liksom vill ändå få det här frästa liten tonen med lite smör, lite olivolja. Så att nu får det här stå och dra lite grann och sen så småningom så ska vi spä det här med en grönsaksbuljong och då kan man ta en liten tärning. Vill man vara superseriös så kan man koka en grönsaksbuljong. Och sen så ska den här fonden koka i småsjuda i 20 minuter. Sen ska vi sila av den. Mm. Och är det som att det är ännu mer tid nu så brukar jag koka den här, låta den vila över natten och sen sila av den. För då har man en underbar fond. Koka 20 minuter, vila, sen sila. Ja, och då ska den småsjuda. Om man nu har ätit räken men inte orkar göra en bouillabaisse samma dag då, kan man stoppa undan fonden? Hur länge håller den i kylen? Det bästa är att om man pillar in med skalen i frysen och sen tar upp den på morgonen så man inte liksom låter de här räkskalarna få någon sån här kylskåpskaraktär så att säga. Skaldjur är ju känsligt så att över natten inga problem. Man ska inte låta det här stå liksom, så är det. Bra. Det doftar redan underbart. Så, svettas lite grann. Jag ska nog bli kamrat med de här också tror jag. Och nu häller du på buljongen eller? Och sen kör vi lite grönsaksbuljong på det här. Unna oss lite vitt vin. Det står ju ofta så en deciliter. Jag tycker nästan aldrig att det räcker. Nej, det är, alltså man ska vara generös med vinet. Man ska ha mycket vin hemma. Det är viktigt. Man ska ha matlagningsvin och man ska ha vin som man dricker. Det som är viktigt med matlagningsvin är att det ska vara torrt. Och det behöver absolut, tycker inte jag, vara ett dyrt vin. Och det här är lite också en hyllning till en av dina gamla mästare, nämligen Tore Wretman. Ja, men det finns ju så mycket kära minnen från när jag var i Morsani på Rivieran och Tore kokade bouillabaisse. Och det här är en bohusgryta, men det blir ändå bouillabaisse. Alltså den klassiska franska skaldjursgrytan är ju fantastisk. Det blir liksom en liten mix här. Vi ska göra lite aioli, lite crutonger. Det är... Så härligt. Den svensk-franska Fredrik Eriksson-produktionen av nästan julmat, nämligen fiskgryta, är verkligen på gång. Det doftar underbart. Nu är vi där och jag sa tidigare att jag tror att det här kommer bli bra. Den har vi fått, nu har vi kokat räkorna då i 20 minuter, eller fonden. Och du får gärna sippa lite. Jag får sippa lite. Ja, du får sippa. Skål, skål. Sen har vi låtit den vilat. Och sen fräser jag nya grönsaker. I stort sett samma, fänkål, lök, morötter. Och sen silar vi av det här.
När man kokar ner en fond så ska man koka ner utan skalen. För har vi skalen med så blir det väldigt grumligt. Men varför ska du koka ner den här med? Den har ju ganska liksom mullig ton och sälta. Liksom, eller? Ja, men jag håller med. Nej, men jag är nöjd. Men vi ska ge den lite grann till. Vi ska ha en mustighet här. Lite nya grönsaker. Och sen så småningom ska vi mixas för att grönsakerna reder lite grann. Sen ska vi göra det kan du få hjälpa till med. Kan jag bara fråga en sak? Ja. När man då har en, just när man mixar, ja, så förändrar det ju smaken. Man kan tycka att man har en jättegod buljong och precis så här. Och, ja, och så mixar man och så försvinner ju mycket. Hur ska man liksom tänka? Ska man ha ännu saltare från början då? Eller finns det någon idé? Tycker du smakerna idé? Försvinner i mixen alltså? Ja, jag tycker det. Ja. Det är kanske något fel med sen. Ja. Nej då. Nej, men den kommer ju reda lite grann. Ja, men jag håller med, den är god, men vi vill ha lite mer mustighet. Det här är lite fint trick som man inte, om man ska göra goda krutonger som jag ska göra. Egentligen ska man ha en hel vitlök, nu hade vi inte det. Jag tänkte att du ska få gnida in så här, för då är den här härliga baguetten. Det är liksom... Det varje dag man får gnida en baguette på. Nej, det är inte så illa. Ja. Medan jag fortsätter med lite aioli. Och då finns det väldigt många olika recept med aioli. Och då har vi tagit då självklart äggula. Och sen har jag tagit en neutral olja. Och sen så vänder vi ner lite olivolja. Varför gör jag det här egentligen? Jo, men det här är... Bara för att det är så trevligt. Nej, men det är ett kärt minne ner från Frankrike. Att man använder baguetten som ett drivjärn. Och sen ska du få skära vackra skivor som vi ska rosta som krutonger. För att många gånger i Frankrike då, så har man istället för fyrkantiga krutonger som vi älskar i Sverige så har man skivor av baguetten. Och då kan man lägga liksom små klickar ut här i hålen så småningom. Mm. Vi ska göra den här alltså en fiskgryta, en bojabäs, en boesgryta kan man göra på så många olika sätt. Nu har jag filéat kummen och då kan man, det är som vacker bit här. Vi vill man helst inte stå och skära ner den här små sockerbiten. Jag tänker att vi skär lite sådana här lagom. Sen i nästa insats så kommer vi halstra. Vi kommer baka fisken. Strålande. Och sen... Då får du lära ut mer i nästa pass. Ja, vi kör. Ja, jag tycker ändå att det är härligt att vi bejakar det goda med Frankrike också nu när det är så våldsamt där nere. Vilken låt lyssnar du helst på till jul för att komma så där i rätt stämning? Jag lever i... Men jag gillar den här Whipping Willows julskiva väldigt mycket. Ja, bra. Bing Crosby kan man stoppa in också. Det kan man göra. Du står nu och mixar den fond med grönsaker som vi alltså har kokat precis. Upp. Och vi hade lite frågetecken kring hur... Ja, precis. Så nu ska vi utreda det. Vad är det som händer? Vi kanske ska stänga av den. För här har vi fonden då med grönsakerna. Ja. Och då tycker du att... Vad är det som händer? Nej, men... Jag kan uppleva att jag har liksom kokat det här liksom helt... perfekta smaker i balans. Och sen när jag mixar det så det är väl inget konstigt. Man liksom mixar ju ut grönsakerna så du får någon annan smak. Men det kanske inte är så stor skillnad. Men den här blir ju lite klarare med grönsakerna. Den här blir ju lite. Men här vill man komma åt att man får en liten redning av grönsakerna. För vi ska inte ha i något mjöl eller någonting i det här. Ja, men den stod så rätt bra. Det funkar. Jag tycker vitlöken kom fram mer. Ja, det är ganska mycket vitlök. Trots att vi ska ha lite aioli. Och nu har vi liksom buljongen klar. Då kan man se att det är okej, hur ska vi gå vidare med den här grytan eller soppan man ska kalla det. Och då skulle ju liksom ha en sopp, en gryta och sen så skulle jag stoppa ner fisken. Ja, men vi skulle kunna haft tärnad fisk nu. Koka upp buljongen, släppa ner fisken, dra den åt sidan så blir fisken klar. Sen får man addera till lite räkor och sånt som inte vi vill ska koka så mycket. Men det vi ska göra i det här fallet så tänkte jag att vi ska göra liksom ett härligt fat med fisken, skaldjuren och servera buljongen vid sidan, lite så här family style. Och då har vi tagit de tre fantastiska kummen som är ju en fisk som påminner lite grann i köttet till tonfisk. Det där är kummen? Ja, kummen. Och sen har vi koljan som har en lätt sötma. Förr i tiden sa man lunchfisk om kolja. Idag tycker jag det är en briljant fisk. Verkligen. Ja, i min värld så har koljan ett lite liksom sönderkokt rykte, om du förstår mig där. Men jag tycker att vi ska hylla koljan idag. Dessutom en väldigt bra prisbild på den. Och sen så har vi torsken. Och sen lite färska havskräftor. Det är verkligen lyx. Men det är ju liksom, det är ju lördag, är det inte så va? Och det här tänker jag att vi bakar av i ugnen nu. Ska vi se hur våra... Vad gott det här ska bli. Så.
Men det är inte särskilt länge du har det där i ugnen, va? Nej, det där går liksom på nu var hunden på lite högre temperatur får vi ha de här Och det där är alltså den skivade baguetten som jag med in med vitlök. Med en lätt vitlökskaraktär. Då brukar ju fransmännen göra så att man tar den här lilla aiolin här borta. Och sen kan man lägga den här på. Och är man riktigt ambitiös så kan man även gratinera dem här. Sen ska vi ha det runt det här härliga fiskfatet. Fredrik, jag ser mycket fram emot avsmakningen och Per Skoglund som kommer hit kommer kastas över den. Ja, han brukar gilla det här, va? Ja. Fokus här minsann, för nu har Fredrik börjat hälla upp. Ja, lycka till alla travengagerade. Och det här är ju som en liksom färgsymfoni. Om man börjar med ett Grebbestads ostron först då. Ska man börja med ett litet ostron? Ja, inte så. Det är ju inte nödvändigt. Jag tittar med du kör, ostronen. Nej. Du tycker att du gillar Nej, men ostron verkligen. Är det bästa jag vet. Ah, herregud, ja. jag har inte lärt mig riktigt det där. Nej, men det behöver man inte göra. Får jag en fiskgryta kanske? Ja, men kösses. Mm. Man är ju liksom direkt och simmar utanför Lysekilen någonstans. När man jag kör på, va? Åh, vilken... Oh. Mm. Ja, men hur... Va? Nej, men det är så smarrigt. Berätta nu, Fredrik. Ja, men nu gör vi så här. Nu tog jag den här långpannan och har bakat av fisken. Jag gjorde faktiskt så att jag släppte ner blåmusslorna i den här buljongen så att de bara öppnat sig. Nej, det vill han inte. Nej, det vill jag inte. Nej. Men jag kan laga mat ibland. Åh, vad gott! Åh, gott. Ja. Så att det här då, liksom gryta, alltså man kan göra på olika sätt. Alltså, nu hade vi fördelen att få fantastisk låda från västkusten med de här olika sorterna. Är det så att man tittar färsk fisk? Ja, men det går att koka fiskgryta på fryst fisk också. Mm. Men den här fisken var ju ljuvlig. Mm. Alltså, vilken kvalitet. Mjukbakad. Oh, tack och sen lilla krutongen. Ja. Mm. Det är bra. Måste prova. Ja. Mm. Och så känner man sig på något sätt så här stark också. Varm och glad. Ombonad. Och nyttig. Ja. Tack och snälla tacksam. Fredrik. Mm, tacksam, verkligen. Jag måste bara tugga ur och säga tack Fredrik för att du har varit här. Tack själv. Per, klä på dig ordentligt på travbanan idag. Tack snälla ni som har varit med oss under hela morgonen. Imorgon är Anders här. Jag hoppas att ni är med oss då. Glad lördag!